Med en applåd förstås. Stefan, nu får du chansen här att på några minuter summera vad som har varit bidraget från din sida under de senaste åren och med lite perspektiv framåt innan Veronica får chansen att leverera sitt alternativ. Mm. Jätteskojigt att vara här och sagt var intressanta synpunkter som kommer fram här. För att kommentera Teds inledning så håller jag med om att politiken inte bara, ska vi säga, bytte fot på 90-talets början. Jag skulle säga att politiken abdikerade från bostadspolitiken under många år på 90-talet. Och jag tror att politiken måste finna sin rätta roll. Och det är att just identifiera vad är de politiska hindren för att vi ska få ett långsiktigt högre och bättre bostadsbyggande. Och då har vi ju lagt mycket energi på att identifiera just de här hindren. För det finns egentligen två huvudproblem. Vi har kraftigt stigande byggkostnader och vi har en allt för lite av byggbar mark färdig. Och de här sakerna hänger ihop med varandra också. Är det brist på mark i våra storstäder, då stiger priserna. Och då kan man ta ut högre priser. Och har vi dåligt med bostadsproduktion och dålig konkurrens, då stiger kostnaderna av det skälet. Och därför har vi försökt att identifiera just vad är hindren. Och sagt att planprocessen är central i det sammanhanget. Tre skäl. Det ena är att ta det 5, 10, kanske i värsta fall 14 år att få ett hus färdigt. Ja, det är klart att det innebär ju att det tar lång tid att lösa problemet som vi har med bostadsbrist. Det andra är att det driver kostnader. För ska man göra kalkyler och ta höjd från risker som finns 5-10 år fram i tiden, då måste man öka sina riskpremier om man ska investera. Och då innebär det också att det blir dyrare projekt. Och det blir också sämre konkurrens. För det är bara de stora drakarna. Det är bara norska företag med sådana och ett antal svenska företag som orkar ligga ut med pengarna, som orkar ta de här stora projekten. De mindre företagen orkar inte på samma sätt och därmed blir det sämre konkurrens. Och därför är planprocessen central och därför har vi lagt mycket krut på det området. Sammantaget har vi faktiskt lagt 112 skarpa lagförslag till riksdagen. Och vi har en hel radda med olika förslag som täcker många olika områden. Det finns en broschyr här också som visar på alla de områden som vi har varit på olika sätt identifierat och gett oss på för att försöka visa på att det finns en lång rad problem vi måste ge oss på för att lösa bostadsbristen. Det handlar om att göra den här planprocessen kortare. Vi tog en proposition i riksdagen. Det fanns 8 punkter. Tyvärr så röstade Veronica och hennes kompisar i Sverigedemokraterna. Förlåt mig. Men där var det samma gäng. Nej till 3 av dem, vilket stoppade förslag. Och Veronica var mot ytterligare några stycken. Det var alltså 8 punkter som skulle göra planprocessen tydligare och enklare. Vi har röstat igenom enkla regelverk för att bygga små lägenheter som gör att man kan bygga upp emot 25% billigare smålägenheter. Vi har gjort en rad olika åtgärder nu för att få ordning på bullerproblematiken. Bland annat en ny lagstiftning som riksdagen tog, men också har vi ute på remiss nu i dagarna också nya riktvärden för buller som ska innebära att vi kan bygga i mer centrala lägen och inte minst när vi bygger smålägenheter med generösa regler. Det är en rad olika saker som andrahandsuthyrning etc. etc. för att försöka förkorta de här processerna, göra bostadsmarknaden fungera smidigare. Vi har tagit bort fastighetsavgifterna de första 15 åren. Och det handlar om att ge sig på punkt efter punkt med konkreta lagförslag för att få till ordning på den här långsamma processen och den osmidiga bostadsmarknaden. Men det innebär ju inte att det är klart, utan det krävs ytterligare åtgärder. Vi har instansordning, vi måste ge oss på ytterligare riksintressen och etc. etc. Så reformarbetet behöver fortsätta minst 4 år till. Tack. Tackar. Vi är artiga i den här församlingen. Vi applåderar alla.